När vi kommer in i handlingen så är det den 1 augusti 1992. Det är en varm sommardag och jag och Fredrik, eller Joel som han kallas för, har varit uppe och spelat en tennismatch. Och efteråt så bestämmer vi oss för att åka ner till en badplats i närheten och skölja av oss svetten. En stund senare parkerar vi bilen vid badplatsen. Det är knappt en människa här idag, konstaterar jag lite förvånat när jag tittar ut över den pittoreska småbåtshamnen och bryggan som sträcker sig 50 meter rakt ut i Hakefjorden. Vi tar av skor och t-shirtar som får ligga kvar i bilen och med badlakanen runt nacken vandrar vi de 50 metrarna ner till bryggan över en liten bergsknalle. Det blåser rejält när vi kommer ut över vattnet. Det är inte kallt men samtidigt inte alls lika lockande att bada längre. Halvvägs ut på bryggan löper en mindre brygga ut och i korsningen mellan de två står en träpåle med en livräddningsboj hängande på. Vi virar våra badlakan runt pålen innan vi fortsätter några meter till. Förloraren får hoppa i först, säger jag, och Joel springer utan att tveka iväg och hoppar i. Jag väntar inte på att han ska komma upp ur vattnet utan springer efter i full fart. Ögonblicket före bryggkanten blir jag lite tveksam huruvida jag ska hoppa med huvudet eller fötterna först. Men det blir med huvudet före eftersom det var avsikten från början. I luften känner jag att jag tappar kontrollen och får överslag. I ett försök att kompensera överslaget flaxar jag till med armarna och kommer helt fel i passagen mot vattenytan. Som en projektil far jag med huvudet före, rakt ner i den stenhårda sandbottnen. Tvärstopp. Smällen är för hård. Och den intensiva smärtan i huvudet fortplantar sig ner genom nacken innan den klingar av. Det surrar i hela kroppen, precis som när en fot har somnat och man försöker väcka den till liv. Jag blir förvånad, inte rädd, när jag märker att jag inte kan röra mig. Kroppen reagerar inte, vill inte lyda. Något är fel, väldigt fel. Oroskänslan växer i det grumliga vattnet samtidigt som naturlagarna lyfter mig mot ytan. När jag känner luften och vågskvalpet svepa över ryggen finns paniken helt plötsligt där. Jag vill inte dö, Joel! Jag hör mitt skrik in i huvudet, men vattnet kväver och äter upp ljudet. Luft, jag behöver luft. Jag måste ha upp munnen ovanför ytan. Jag kan vicka på huvudet, men det räcker inte. I ren frustration vickar jag igen och igen. Joel måste förstå nu. Han måste komma. Snälla! Den här gången äts inte orden upp av vattnet utan av gråten som skjuter upp genom halsen. Paniken släpper lika omedelbart som när den kom när andningsreflexen blir för stark. Det är befriande att få ta det där andetaget och känna hur en behaglig värme sprider sig inom mig. Att få släppa taget. Det är precis som om kroppen förstår och som är på väg att hända och vill hjälpa mig på vägen. Jag betraktar den grå sandbottnen under mig, blinkar långsamt. Ser en bit tång som stilla vaggas av vattnets rörelser innan jag sluter ögonen. Den rofyllda stillheten bryts av det dova plasket bredvid mig, men jag bryr mig inte. Helt avslappnad med den varma strömmen genom kroppen vill jag bara vara i fred. Vill låta det hända. Är inte rädd.